Nu tar vi i dryckesbranschen tillsammans ansvar för att minska vår klimatpåverkan. Vi gör det för att det är mer bråttom än någonsin. Och för att vi alla har ett ansvar för att bidra till en hållbar framtid för kommande generationer. Redan idag görs mycket och mer planeras. Det handlar om bland annat lättare förpackningar, nya förpackningsmaterial, effektivare transporter, samarbete med odlare och förnyelsebar energi i produktionsanläggningar. Men vi behöver också lära oss av varann och se effekten av våra gemensamma insatser. Därför har Sveriges Bryggerier, Sprit- och Vinleverantörsföreningen och Systembolaget startat Dryckesbranschens klimatinitiativ. Ett initiativ med visionen En dryckesbransch utan klimatpåverkan, där varje droppe räknas. Så här går det till. Alla som deltar i initiativet rapporterar sitt koldioxidavtryck en gång om året enligt metoden Greenhouse Gas Protocol. En av de mest använda metoderna för att beräkna utsläpp genom hela värdekedjan. Det vi själva påverkar, men också det som påverkas av andra. Och det fina är att vi tillsammans har utvecklat rapporteringen för att passa just vår bransch. En gång om året sammanställer vi en gemensam rapport. Här sätter vi gemensamma mål, men alla deltagare kan också sätta egna mål att sträva mot. Vi berättar om våra resultat, vilka effekter de får och vilka mål vi sätter. Det är inga hemligheter. Vi vill vara helt transparenta med vår resa. Vår bransch ger avtryck världen över. Vi är stora och små och ofta konkurrenter. Men just i den här frågan är vi bara goda kollegor och samarbetspartners. Tillsammans kan vi minska vår klimatpåverkan, fortsätta göra det vi är bra på och vara ett föredöme för andra branscher. Är du inte redan med? Så välkommen att kliva ombord. Tillsammans tar vi ansvar för klimatet.